Vad är varmare än korv? Ja, det skulle vara glögg på midsommarafton. Korv? Ja. Vad är det för något? Korv? Dög? Dög? I don't know, I'm sorry. Ja, men det vet inte jag. Ja, pölsa alltså. Det är någonting som tillhör Strömstad. Well, I'm just struggling to be, you know, I try to make a living. Everybody wants to take, nobody likes to give up. I wish I was back in Memphis, back home with mama. The only clothes I got left is just rags in my pajama. There's no brotherly love and no help, only danger. Just a great big town full of cold-hearted strangers. I was hungry in New York and Chicago was no better. Since the day my dear mother wrote and told me the letter, y'all. She said, come on back to Memphis, back home to mama. You can walk down Beale Street, honey, wearing your pajama. Tell your folks down here they let you do just like you want to. And I born you and I raised you right here on the corner. Thank you.
det. Denna sommar blir sista sommaren i Strömstad med varmare än kör. Man tar liksom det man håller på med så långt man kan. Och då man anser sig ha gjort det, då lägger man ner. Då man inte kan komma längre. Första gången jag träffade Korta och Nicky då, när de kom hit, jag var lite tveksam. Alltså, jag talade så mycket om det här. Men de lugnade mig och sa det. Två små högtalare, en mic och en spotlight. Det var allt vad de skulle ha. Change in the water, change in the sea. Come back baby, you'll find a change in me. Everybody, they ought to change sometime. Cause it's sooner or later, we all go down that lonesome ground. Som det har sett ut på somrarna så sitter vi här från midsommar ungefär till första veckan i augusti och spelar fem dagar i veckan. Vi har en bra lokal förankring efter alla dessa år. Och känner mycket folk här i Strömstad har fått. Och de har fått ett förtroende för oss och vi för dem. Alltså det är liksom det grundläggande, tycker jag. Nu har det varit så här under denna sommar, precis som alla andra, att folk från när och fjärran kommer att hälsa på. Ikväll har vi en kärkommen gäst att hälsa med en kraftig applåd.
Ola Magnell. Helt gäng ifrån Umeå som strålar tillsammans med Totta Näslund och hans Warmer & Curve-gänget. Vi ser att vi vill uppleva någonting annorlunda och samtidigt syssla med våra yrken på lite friare basis. I det civila eller i normala fall så arbetar jag som lärare på livsmedelsteknisk linje i Umeå. I år har jag tagit steget fullt ut och tagit med mig hela 9 elever. 6 till köket och 3 till matsalen. Här finns fisk, här finns grönt och det känns härligt att någon gång då och då arbetar så att svetten lackar. Fröken Tove Näs. Ray!
you wait someday and you reach for me, you know this is where I'll be. Cause no matter how high you get there or how low you go, there's just one thing, darling, that you ought to know. There's a world full of strangers out there. There's a stupid, drunk and disorderly. I ain't no Cupid. 2 weeks ago today I was arrested on Christmas Eve. Well, I don't want pain. I want to walk, not be cared. I don't want to give it up. I want to stay married. I ain't no dog tied to a parked car. Ooh, new sensation. And I want the principles of a timeless muse. I want to eradicate my negative views and get rid of those people who are always on and down. You know, it's easy enough to tell what's wrong, but that's not what I want to hear all night long. You know, some people are like human to it all. Ooh, new sensation. Ooh, new sensation. Come on.
my Harley Davidson out for a ride. The engine felt good between my thighs. The air felt cool, it was about 40 degrees outside. Well, I rode to Pennsylvania in the Delaware Gap. Sometimes I got lost and had to check the map. I stopped at a roadside diner for a burger and a Coke. Det jag är lite bekant med en och en annan av de här musiker som spelar nu i Strömstad under sommaren, som går under namnet Värmare än korv, tror jag. Det finns många som känner till dem som Totters Blues Band. Vi lämnar kräfter till denna restaurang som de jobbar. Och blev det här bekantskap lite mer utvecklad, och då föreslog vi att de skulle ta ledig någon dag och hänga ut på sjön och se hur vi fick upp de här kräftorna som de hade bara sett på tallrikarna. Så det blir mer av en, jag vet inte, jag kan hoppas att det blir en tradition. De behöver också vara lediga, de behöver slappna råd. De ger folk så mycket, tycker jag, under den här sommaren i Strömstad. Peace.
hela den här varmare än korv som sådan. Alltså hela tanken med den tycker jag också är väldigt speciell i svensk musik. Så att den är normalt, man åker ut på sommaren och, eller med, och ska kompa olika människor så, och göra någonting. Så det är ganska fastlagt om man gör ett program. Det här är ju ett antiprogram, men ändå ett program så att säga. Det bygger ju på att det är goda vänner och att vad som helst ska och får ske, va? Och helst så ska det få ske med tonvikt på det. Så ibland är det liksom lite hej och hå. Ingen vet kanske riktigt vad det är för låt alla gånger. Va? Alltid är det någon som kanske är lite osäker så. Men det ordnar sig ändå, för att det bygger på att någonstans förmedla en annan typ av musikalisk upplevelse än vad folk kanske är normalt är vana i. Därför är just då typ Simona så perfekt ställe, va? Där man kommer nära folk. Och ingen kommer undan, varken musiker eller publik. Morgonregnet bara faller. Precis som tårarna på min kin. Jag sitter ensam i min kvar. Och himlen är svag. Samma snäga, samma leja, gamla blöj. Soul way
snackar om sig själv. Men jag ser bara tunga mål. För vår kärlek, den försvann. Det känns ju inte som att komma till ett vanligt gig precis och komma hit, för att man känner ju värme direkt när man kommer. Att det är människor som vill göra någonting alltså, och som gör det tillsammans helt enkelt. En av idéerna med detta då som
varmare än kör blev, det var ju just detta att folk, musikantvänner, skulle komma och hälsa på en. Va? Och liksom människor som har spelat liksom lika många år och rest i samma parker har... Men de har liksom alltid rest parallellt och aldrig träffat varandra liksom och fått spela ihop. Så här har man ju då fått chansen att göra detta. Och jag kan ju inte gå så långt så jag säger att ur detta har det sprungit liksom nya konstellationer, va, som nu turnerar permanent. Det kan jag inte säga. Men däremot har folk fått chansen då att spela tillsammans med varandra. Och det tror jag alla tycker har varit ganska spännande. Alltså. Talk to me, go ahead and talk. Whatever you gotta say to me won't come as any sorrow. I must be guilty of something. You just whisper it into my ear. Madam Butterfly, she lulled me to sleep. In a town without pity, where the water runs deep, she said, be easy, baby. There ain't nothing worth stealing in here. You're the one I've been looking for. You're the one that got the key. But I can figure out whether I'm too good for you or you too good for me. Has anybody seen my love? Has anybody seen my love? Has anybody seen my love? I don't know. Has anybody seen my love? You got it.
connection to my heart. Oh, yeah, now. Tight connection to my heart. Oh, you got tight connection to my heart. Oh, tight connection to my heart. Oh, tight connection to my heart. You got it. Tight connection to my heart. You got it. Tight connection to my heart. Oh, yeah. Tight connection to my heart. Tack ska ni ha för att ni kom hit ikväll. Det var väldigt spännande.